Vad heter du då? Jag kallas för Rolf. Jag heter Emil Rolf Ullén. 26 år. Härifrån stan. Fan, så var självsäker du är. Vad härligt. Vad är det för stil du tänker köra? Nej, jag tänkte köra Otis Redding. Sitter någon dock. Mm. Kör på. Tackar. I was heading for the Stockholm Bay, 'cause I had nothing to live for. No, seems like nothing's gonna come my way. So I'm gonna sit on a dock of the bay, watching the tide roll away. I'm sitting on a dock of the bay, wasting time. Watching the tide roll away. I'm sitting on a dock of the bay, wasting time. Oh, it seems like nothing's gonna change. Everything remains the same. I can't do what 10 people want me to, so I guess I remain the same. Sitting here, resting my bones, and this loneliness won't leave me alone. No, listen, 2,000 miles I roam, just to call this dock my home. So I'm gonna sit on a dock of the bay, watching the tide roll away. I'm sitting on a dock of the bay. Okej, tack, tack, tack. Den här låten tar ju aldrig slut. Rolf, vet du vad grejen är? Berätta. Jag blir arg när jag ser dig. Det är för, att du skämtar och du har en liten löjlig mössa på dig och du sjunger om Sundsvall och Stockholm, den här låten. Okay. Och du har egentligen en riktigt bra röst. Du var glad, du var lite sprallig. Jag kan förstå, det är säkert nerver som spelar in också, så glappar käften mer än vad den ska. Ja. För mig är det här, no problem. Nice. Det kan du plocka ner. Rösten är ju kalas och du är en entertainer. Han chansen. Jag säger ja. Jag säger ja. Rolf kommer komma på slutaudition och fortsätta skämta. Och det kommer bara göra mig förbannat. Jag kommer säga nej. Okej. Rolf, om du går upp på scenen och tar med dig liksom, den här passionen. Men går upp och fånar dig, så kommer du åka ut på en gång. Och då måste du ha val och kval. Vill jag att du ska åka ut? Nej, jag vill inte det. Men jag kommer ge dig en chans. Och jag blir besviken i andra sidan. Om du kommer dit och larvar det, så är det bara. Tack så mycket. Tack.